The Pirate Bay Away from Keyboard is funded with a hybrid financing model where we basically used both traditional financing institutions like Swedish, Norwegian and the Danish Film Institute, and we also worked with a whole bunch of national broadcasters, TV networks, and then we also did a crowdfunding campaign on Kickstarter. It was a really sort of mind-boggling experience for me to do this crowdfunding campaign. In only 1 month, we managed to get around $51,000, and I think that people really felt that that this was that the story about the Pirate Bay and the story about an open internet was really something that people wanted to support. Yeah. En polisman som jobbat med brottsutredningen kring fildelarsajten Pirate Bay fick jobb på ett av världens största film- och musikbolag bara veckor efter att förundersökningen avslutats. Problemet är att man kan inte riktigt politiskt, jag kan inte göra någonting åt det. För den här diskussionen är redan alldeles för polariserad, så man kan inte ta sig den här polismannen till exempel som får anställning i Hollywood efter att rättegången är slut. Jag kan inte göra någonting om det, man måste ju få byta jobb. Det är ju argumentet där, att det är liksom fri rörlighet på arbetsmarknaden. Jajamän, varför inte? Men då finns det liksom inget vettigt politiskt man kan göra åt detta. Det är som att det är någonting som är fel, som känns som att det är korrumperat. Men det är lite svårt att sätta fingret på vad och lite vad man ska göra åt det. Jag har påstått att vinningen av verksamheten inte understiger 1,2 miljoner. Och då har jag räknat jättelågt. 4 gånger 1,2. 728 000. Och det är till och med gigantiskt mycket. Så mycket fick vi inte med den. Om man räknar rätt med antalet annonsplatser, det är 4 istället för 64, så får man en mycket mer rimlig siffra. Men han har ju räknat fel på allt möjligt. Ja. 4 annonsplatser, menar han alltså inte 64 olika annonser, utan menar han 4 gånger antal sidor? Ja, ungefär. För i helvete är han fullständigt vansinnig. Han står bakom internet. Det är meningen. Du vet att privatkopieringsundantaget, det som The Pirate Bay användare inte faller under, säger att privatpersoner får framställa kopior, privata kopior för eget bruk. Under vissa omständigheter, förutsatt att det inte skapar direkt eller indirekt ekonomisk skada på upphovsrättsinnehavaren, och upphovsrättsinnehavaren får skälig ersättning. Det är alltså 5 kriterier i samma mening. Och då är det första man ställer sig frågan, hur gör man en privat kopia som inte är för eget bruk? Att uppfylla båda dem, alltså vad betyder det att båda de kriterierna ska vara uppfyllda samtidigt? Den ska dels vara privat och den ska vara för eget bruk också. Och sen får den inte orsaka direkt eller indirekt ekonomisk skada. Hur gör man en privat kopia för eget bruk som orsakar indirekt ekonomisk skada på upphovsrättsinnehavaren? Och även när alla de 3 kriterierna är uppfyllda, så ska det dessutom då komma rättvis ersättning eller skälig ersättning till rättighetsinnehavaren.
this is a film which describes a series of events that were very important for me in my political career and actually how I ended up in the European Parliament. And after I've been elected in the European Parliament, I've also realized in a series of steps just how important the Pirate Bay has actually been for the cultural and social developments of Sweden. Själva piratrörelsens idé om att slåss just för fri fildelning känns ju inte särskilt rumsren längre, helt enkelt. Det var en liten fluga som dök upp. Jag tror inte att det var, jag har aldrig trott heller att den skulle liksom överleva.